Nu får du vara med. Nu vet inte var jag har Björn någonstans. Ja. Var? Här också under meter. Jag vet inte var han är. Vad ser jag? Här ser jag någonting. Där kommer, där är nosen. Där är nosen. Jon, kom hit du så. Nej, hon är rätt nere. Men bara... går jag och ta pistolen, ja. Ska jag ta spaden och gå? Vad blev med pistolen? Av här, ja. Skjut han i bogen. Då har ni bogen där. Där. Släpp han. Vi släpper han bortåt. Han ser om pinen var utlöst. Ja, det är